Efter beslut i kyrkokonferensen vill vi idag avskilja till särskilda uppdrag. Gemensam framtid Lasse Svensson och till biträdande kyrkoledare i gemensam framtid Sofia Kamnerin och Olle Alkohol. Kära Lasse, kära Olle, kära Sofia. Vi är glada att stå här med er idag. När jag var barn så var jag scout. Det är jag fortfarande. Men det fanns två eftertraktade positioner i min scoutgrupp. Det ena förkortades PL och det andra VPL. Patrullledare och vice patrullledare. Det var det mest det man längtade efter och visste att man hade gjort ett gott jobb om man fick den uppgiften. Patrullledarens och vice patrullledarens viktigaste uppgift var att hålla samman patrullen för att kunna orientera rätt, hålla sig varm och hel och äta sig mätt under färden. Det var ganska mycket att se till att andra i patrullen gjorde det de skulle. Att den sjukvårdsansvariga hade plåster och den som var ansvarig för köket hade med sig kastruller på vandringen. Patrulledaren hade också som uppgift att se till att om det blev någon lite efter så gällde det att se till att den inte var ensam. Uppgiften att hålla ihop patrullen. Skalman, ni vet, Bamse och Skalman, är en god ledarförebild. Oavsett vad som händer hör han sin mat- och sovklocka och han drar sig tillbaka till sitt skal för att finna lösningar på alla möjliga problem. Det är som Jesus. Det står flera gånger i Bibeln, evangelierna, om hur han drar sig undan. Ibland med lärjungarna, ibland för sig själv. För att få be. För att få, kanske som Skalman, gömma sig i skalet och fundera ut en väldigt finurlig lösning. Tillbaka till scoutpatrullen, men med Skalman som en bild på en mycket bra patrullledare. Vägens folk kallade sig de allra första kristna. Och ett folk på vandring, vägens folk, pilgrimmen, har på något sätt följt oss under vår resa fram till gemensam framtid. Den allra första konferensen vi hade tillsammans, de här tre bildarsamfunden som nu är gemensam framtid, hade namnet I rörelse. I rörelse har vi varit och i rörelse kommer vi att vara. Ni tre är helt unika i ert slag. Ni är trossamfundet gemensam framtids första valda kyrkoledning. Och vi är 700 cirka gigantiska patruller utspridda över hela Sverige med tentakler ute i världen som längtar efter er som ledare. Ett patrullledarskap. Och vi vill bära er i våra förböner och vi har visat er förtroende och önskar ett ömsesidigt förtroende mellan er och oss. Jag vill läsa den bibeltext som ordförande Ann-Sofie Lassell läste vid invigningen av vår konferens. Ur Efesebrevet 4, vers 3 och framåt. Och jag gör det som en hälsning till er i ert ledarskap. Sträva efter att med friden som band bevara den andliga enheten. En enda kropp och en enda ande. Liksom ni en gång kallades till ett och samma hopp. En är Herren, en är tron, ett är dopet. En är Gud och allas fader. Han som står över allting, verkar genom allt och finns i allt. Gud välsigne er.
Jesus sa: Ni vet att härskarna är herrar över sina folk och furstarna har makten över folken. Men så är det inte hos er. Den som vill vara stor bland er ska vara de andras tjänare. Och den som vill vara först bland er ska vara de andras slav. Inte heller människosonen har kommit för att bli tjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. The book of Acts, chapter 20 and verse 28. Watch over yourselves and the whole flock in which the Holy Spirit has placed you as overseers, to shepherd God's church, which he obtained with the death of his own son. Biträdande kyrkoledare som är andliga ledare och främste företrädare för gemensam framtid ska svara för samordning och tillsyn i omsorg om gemensam framtidsliv och gemenskap, främja förkunnelse och själavård, arbeta för Kristi kyrkas synliga enhet, följa utvecklingen i gemensam framtid och beakta kyrkans framtidsfrågor. Tillsammans med kyrkostyrelsen planera och leda arbetet i gemensam framtid. Verka för gemensam framtids närvaro i ord och handling i samhällslivet. Inför Gud som kallar oss till sin mission. Och inför denna församling frågar jag dig, Lasse Svensson. Vill du i Guds, den treeniges namn, ta emot uppdraget och vara kyrkoledare i gemensam framtid? Och med den kraft Gud ger dig, utöva tjänsten så att Gud blir ärad och Guds vilja förverkligad i världen. Ja. Vill ni, Olle och Sofia, inför Gud som kallar oss till sin mission och inför denna församling, frågar jag er, Olle Alkholm och Sofia Kamnerin, vill ni i Guds, den treeniges namn, ta emot uppdraget att vara biträdande kyrkoledare i gemensam framtid? Och med den kraft Gud ger er, utöva tjänsten så att Gud blir ärad och Guds vilja förverkligad i världen. Ja. Ja. Vill ni, Lasse Svensson, Olle Alkholm och Sofia Kamnerin, i era tjänster följa gemensam framtids gemensamma ordningar och medverka till den kristna kyrkans enhet? Ja. Och jag ber er hjälpa oss med att lyfta dem upp i förbön. Sträck ut era händer och lyft dem upp i förbön. Gud, tack för att du har omsorg om oss människor och hela skapelsen och kallar oss att vara dina medarbetare i världen. Hjälp Sofia Kamnerin, Olle Alkholm och Lasse Svensson att förbli i din kärlek och att kunna ge den vidare till andra. Tack för att du har öppnat vägen till försoning, befrielse och upprättelse för oss, för alla människor och hela skapelsen.
Låt dina tjänare få leva vid förlåtelsens källa och som dina sändebud få använda sina gåvor i försoningens tjänst. Fyll dem med din ande så att de kan utföra sin tjänst med glädje och frimodighet. Tack för att du är oss nära i livets alla skiften och att du ständigt vill förnya den tro, det hopp och den kärlek som vi har fått av dig. Amen. Gud, vi ber om inspiration och kraft från dig i den tjänst som Lasse Svensson, Sofia Kamnerin och Olle Alkholm nu går in i för gemensam framtid. Hjälp dem att leva i kallelsen och tjäna med glädje. Utrusta dem med vishet i sitt ledaruppdrag. Vi ber att de ska ha en nära gemenskap, tillit till varandra och med respekt för varandra leda tillsammans. Hjälp oss du som samfund, kyrka, styrelse, medarbetare att vara ett stöd för Lasse, Sofia och Olle. Och hjälp oss också att i ledarskapet tillsammans tjäna dig med glädje. Amen. O God, whose steadfast love is renewed every morning, we give you thanks for this day of new beginnings in the life of the Joint Future Church and in the lives of Lasse, Sofia and Olle, whom you have called out from among your people to lead and serve your church. Let the grace of the Lord Jesus Christ, the love which comes only from you, O God, and the communion of the Holy Spirit rest upon them at this moment of dedication. Keep them rooted in the tradition of faith in which they stand, and yet make them bold and courageous to be open to new and creative possibilities which you will set before them. As this church is not only born, but begins to grow, give these our friends all that they need to meet both the encouragements and the challenges they will face on the journey. Fill them with wisdom, understanding, strength, and compassion. Make them a gift and a blessing to the churches. And above all, O God, may they and the whole church always seek to preserve the unity of the Spirit in the bonds of peace, that together the Joint Future Church may be a letter of Christ written to a world which wants to hear the good news of the kingdom. And so we offer our prayer in the strong name of Jesus Christ our Lord. Amen. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.